Det kallas en rundown. Då har man oftast 80 meter på sig. I alla fall 60 minst. Och hästen rakt på in. Stopp där. Då är det lite försiktigt här. Ja, det är skönt. Okej. Sen kommer då efter stoppen. Så har vi alltid 2 Robert, en höger, en vänster. Och så en ryggning ingår i alla räddningar. Roberten, det kommer därifrån de vänder kossorna. Och det ska man göra utan kossan för att man får ha kommando för det. Där 180 grader tillbaka till eget spår. Lär sig få, när vi åker en stopp från Robert, tänker han varje gång så han också på Robert här. Tack. Det är samma sak där. Jag pratar gärna med min hästar lite grann. Jag har också lite kommando. Så jag använder rösten en hel del för att inte få massa misstag på tävlingsbanan. Men jag säger hej avsaktning för att jag slipper plocka upp handen. Jag säger tack, lite försiktigt till hästen när jag vill att jag ska backa. Det upprepar jag i träningen. Just att jag ska slippa. Tack. Tack.